Först och främst är det A och O att vi lyckas få de duktiga poliserna att stanna i yrket. Och då är det viktigt att vi kan höja lönerna, att ha en bättre löneutveckling för poliser, inte minst i yttre tjänst. Det är den långsiktiga satsningen. På kort sikt måste vi dock få in mer folk i polismyndigheten och där vill vi satsa på att snabbutbilda speciella ordningsvakter som skulle kunna gå in och göra vissa polisiära uppgifter och avlasta den ordinarie polisen. Vi måste återta kontrollen över hela Sverige, både förorter och övergiven landsbygd. Och detta är därför en av våra viktigaste frågor.